王主席，kom nu! Fijn dat je ook bij mij, ja. Dus ik kus vast deze tweede strijd finale die morgen. Kom. 1, 2, 3! Fire! Kjørsson tid taktes av kontrollet i halvleisen, hvor blev det så allikevel så strev jeg å vinne? Jag vet inte, vi missar hötte alltid. Vi klarar flera för från folk så domaren alltid och jag hade ju fast styr på att nästan det så stort sekunder direkt. Tack för det. Variant chatting var öliga gå särskilt i förra halvlek hade det finns ganska en uppsang efter distant drive mot den andra och inte var så bra. Ja, vi tar taktik från Arne Disney där och jag hade det att ena stället snacka om det var väl. Eller Alan Kadrent? Jag fick en albua och en mer löper Öllasburg så ja. Jag vet inte om det är vill gälla men fick så en albua. Men det var att jag har spelat det. Ja, rävliga har spelat det och då man låt köra den gå ut där. Ja. Så är det slast alltså. Och vi var fler fink och några omgångar. Fler för. Det var åtta nog så grejt i halvleisen vi trimmer malen och det såg ut som att det hade kontrollat men allikevel så missade det lastna och tackar mig för om vi två malen. Vad är det som går galt tycker du? Vi blev öliga frustrerade när domaren och så där men vi var nöjda att kämpa intill och komma fram om master. Där körde vi så att vi så samma minuter. Heldigvis.
Vi sett nå att jag alltid det gör det går fel kan det som händer? Hade vi får för några 2 minuter uttalt. Det är förstyrra center, vi bara pressa tar på få mål och kicksa sin chockon och jag vet inte alltid kicksa på för något. Vi ska inte fokusera så mycket på det negativa, att det vunnit hårdast allt. Vad är det som gör att det väntar tills någon efter? Vi spelar som vi skulle då. Eller vi får jag Jonas sitta på bänken och hitta kvar i inne och helt ut på en rum att domaren han är inte den bästa i lötne och så vill det spela och spelat. Ta ett näst. Då ett ny match. Tack för. Mamma!